ut utan han är. Men det finns ett men. Och det är, jag har mött kvinnor som inte är kongruenta. Har ni gjort det? Alltså jag har jobbat med jättestora grupper med kvinnor och män och både och, va? Och det finns givetvis män också, men nu pratar jag till er kvinnor ibland som inte är riktigt kongruenta, som inte är riktigt där. Alltså om ni förstår, harmoni. Nu är jag i Stockholm, så att jag är rätt. För att ni kvinnor är ju fenomenala när ni är sådär liksom, ni vet när auran är vidöppen och ni verkligen vill väl. Alltså vi köper ju allt, ni kan ju få oss att göra allt, va? Och det är så kul att vara föreläsare eftersom vi får lite olika uppdrag. Och jag var i Norrköping i Louis de Geer konserthuset och bara kände att jag är inne i ett sånt jätteflow. Och då plötsligt när jag står och pratar om en halvtimme vad som är viktigt att fokusera på och vilka värden i livet som är viktiga och så vidare. Ni vet, man slutar aldrig förvånas över människors beteende, eller? Eller? Nej, precis. Då sitter en kvinna, jag läste det lika gärna var en man, sitter en kvinna på 5 raden och bara skickat ut till mig en halvtimme, alltså sådana här signaler. Liksom såhär bara, I don't like you. Har ni träffat människor ibland, fast du har ett gott hjärta, och så kan du känna direkt bara, det känns inget bra. Hur många var det med om det? Fan vad äckligt. Och jag är bara jättetrevlig och spontan och kärleksfull. Så jag tänkte så här att jag lämnar den energin, så jag gick hit. Men jag var inte riktigt 100 i form. Så den jävla energin följde med mig bort, va? Och jag kände att jag påverkades. Och plötsligt så får hon ett jätteryck inför allihop. Vet du vad hon gör? Kan ni säga nej? Nej. Hon ställer sig upp och så bara avfyrar hon så här ett äckligt suck. Så här. Så. Kan ni sucka på 3? 1, 2, 3. Tänk att få det rätt i ansiktet så här. Så. Hon står här och så det glömt prickarna också. Så säger hon då, för hon har ju sett att det står valkomna. Och det vet jag att ingen av er på något sätt har noterat. För det är ju proffs. Men jag tänkte bara kolla, är det någon här som har sett att det fattas 2 prickar upp med namn? Sitter ungefär hälften. Ni ska gå en specialkurs. Sätter 2 jävla prickar här. Det är helt sant. Och det är inte så att hon liksom graciöst lägger ner pennan, va? Utan det är bara så jävla irriterat. Och då sätter sig en, tittar på mig med avsmak och bara bränner av. Så ska det vara. Och då känner jag bara, love is in the air. Sätter 2 jävla prickar här. Det är helt sant. Och det är inte så att hon liksom graciöst lägger ner pennan, va? Utan det är bara så jävla irriterat. Och då sätter sig en, tittar på mig med avsmak och bara bränner av. Så ska det vara. Och då känner jag bara, love is in the air. Rätt. Och vad är skillnaden som gör skillnad mellan de här människorna som lever här oftare än här? Det är inte så att jag alltid är glad. Jag är också sur. Jag är också negativ. Ibland, precis som ni. Men våran gemensamma vän förresten, Lasse Gustafsson, brandmannen, han är ju helt skön. Hans är ju mer synliga. Och apropå Mjörn, innan vi träffades Malin, så var jag och Lasse och ytterligare någon eller 2, vi var alltid ute en vecka innan midsommar i hans lilla, jag ska höja min lägsta nivå. Vadå? Till en 7:a minst. Vad innebär det? Det är där jag ska avsluta. För jag förstår att min tid har runnit ut för länge sedan. Är det så? Ja eller nej? Gud vad trist. Får jag avrunda med detta? Ja eller nej? Härligt. Det är ju så här, jag vill att du ska höja din lägsta nivå till en 7:a i ditt humör, i ditt psyke. Där det handlar om att vara mer medveten om vad du gör med din kropp, vad du gör med huvudet och vad du gör med din fokus. Kroppen, knoppen, fokus brukar jag prata om snabbt. Och det innebär så här, va? Att när du mår som sämst ska du ligga på en 7:a som lägst. Va? Vänta nu. Allvarligt, vad ska jag göra sen? Sen ska du pendla mellan 7 och 10. Då finns det de som är negativa och säger så här, nej men det går ju inte. Tänk om något händer. Vad sa du? Om något händer, ska du ta ut det i förskott? Ska du ta ut det i förskott? Precis som vi håller på med, vi tar ut massor av oro i förskott som aldrig händer. Och om 1 minut så kommer ni fatta. För självklart så har jag en knorr på den här slutet, Carina. Och det är när jag är i Cambridge och föreläser. I Cambridge av alla ställen. I Cambridge. För en massa sådana här engelsmän. I Cambridge. Det var helt dumt sagt. Men i alla fall. Så efteråt så hade jag gjort den här livskurvan. Den heter life curve på engelska. Och så
kommer det fram personer som ska prata med mig. Det kommer fram framförallt en man som ser ut som John Cleese. En av mina idoler. Jag har vuxit upp med Pangebygget och allt det. Så han bara kliver fram så här till mig. Och så säger han så här: Thank you very much, Michael. Kan jag ta det här på engelska? Kan ni säga yes? Thank you. Så säger han så här bara: Michael, I really appreciated your speech. And I agree with you when you talked about your life curve. And before you go back home to Sweden, there is really 2 small words in English that I really would like you to bring back home to for good people and everybody that you loyal to. And bring back home and you know, spread it out. If you don't mind, säger han. Och jag bara, no, go ahead. Står han jättefin så här, det här är klockrent till er. Så går han fram och säger så här: Michael, you know, when we are up here on the top, we call it pleasure. Pleasure. Förnöjsamhet. Tillfredsställelse. Att man är pleasure. Och precis, alltså, ja. Så säger han så att Michael, it's so important. Even though you have some, you know, people in here that are sort of, you know, skeptical, you know, it's so important for you to understand and for all of your friends that this is your responsibility. Every morning you can decide, because it's a matter of decision, not what you want, but what you really, really, really want. So if you really want to be more lively compared to being tired, you know, take the responsibility and find out what can you do immediately when you wake up. Can you stop? Because pain will come anyway. Good luck in the future. Och så åkte han hem. Och jag åkte hem och fick trippla såna här. Kommer ni ihåg? Jag sitter på planet och de kör ut vagnen och bara liksom